Vi håller bara på att så här smörja in oss med SPF. Men vi ska ta oss till en matbutik som ligger lite längre bort. Det är typ den enda som jag så här kunnat hitta på Google Maps som liksom är typ en riktig matbutik. Annars så är jag bara massa såna här mini supermarkets som inte har så jättemycket mat utan mer bara små skit. Så ska vi se vad vi hittar för snacks. Och så ska vi testa det sen. Today Gabriella has freestyle day. All the generals are welcome to Gabriella. And today we've done it. Ett litet tips. Om man vill bo på ett ställe som är lugnt och tyst, så boka absolut inte det här hotellet. För här är aldrig tyst. Vi gick in här på random supermarket och bara köpte en cola för det är så jävla varmt idag. Det har ju typ knappt varit sol under dagarna när vi har varit här. Så det har ändå varit väldigt behagligt väder. Det har liksom inte varit så här asvarmt. Men idag är det verkligen jättevarmt. Det har gått något djur. Ni kan se här att det är väldigt varmt. Nu har vi hittat hit här till det här supermarket. Här har vi lite chips, vi ska se vad vi vet redan om vi, den vill vi testa. Shrimp taste. Det är en massa baklava här. Sådana här förpackningar. Här är lite olika drickor. Ska vi testa en sån? Fanta berry. Den eller grape. Eller pineapple. Berry. Pineapple. Eller? Tycker du inte? Ja, testa den. Ta en sån. Den här minigolf-grejen var vi kanske inte så av att göra. Det är väldigt stort. Ja. Alltså nu kommer jag bli copyrightad av musik. Vi kollade på lite så här olika resor och typ så här hyra fyrhjuling och sånt, lite vad det kostar och sånt. Spelar så jävla hög musik. Så vi kollade runt på lite olika, vi ska kolla lite på internet och typ kolla deras Instagram och sånt och se också lite vad som känns bäst. Alltså vi vill typ åka på en sån här båttur. Alltså jag är livrädd, jag har åkt på som jävla båttur en gång på Malta och jag fick typ 4 panikattacker och det var hemskt. Så jag vill inte. Men sen samtidigt så vill vi för att det hade varit kul. Så vi får se lite hur vi gör det. Och som sagt vi kollar så här fyrhjuling. För vi vill hyra fyrhjuling en dag. Vi tänkte att vi ska göra det imorgon. Och bara så här köra runt hela ön. Sen så kollar vi på den där minigolfen. Vi tänker att vi kanske vill göra det någon dag också. Alltså det är så himla varmt. Och vi är så varma så vi ska gå och bada. Jag har även satt in drickorna i kylen och sånt. Så att det är kallt när vi kommer tillbaka och ska testa det vi köpte. Här fanns inte så mycket snacks. Men vi får testa det vi köpte i alla fall. Ladia from Poland, one point. Name of the song, name of the movie. And if you give me right the movie you have, if you give me also name of the band. It's 2 points. 1 point for name of the movie, 2nd point for name of the band. Let's go, DJ. Song number 4. Det är film och name the movie. Vi har snabbt varit och bara byta till torra kläder. Nu är det lunchtid. Så här har vi dagens lunch. Jag bara tog lite så här blandat av allt möjligt. Och det gjorde Sebbe också. Ägg och spenat. Här har vi allting som vi hittade. Alltså det fanns inte så mycket snacks. Nej, det var inte så mycket roligt faktiskt. Nej. Som det inte finns hemma. Nej, men de här grejerna hittade vi. Ja, vi hittade 2 chipsmaker i alla fall. Tzatziki och shrimp. Och sen typ ett choklad som... Så ja, som kexchoklad. Choklad kanske. Och sen har vi 2 drickor. En Pepsi Twist Lemon och en Fanta. Pineapple. And ananas.
Vad ska vi börja med? Jag vet inte, vad tycker du? Satsikichips först. Satsikichips först. Och sen bara. Ska vi lukta? Oj. Vad är det luktar satsiki? Mm. Dock är det dill på. Jag gillar inte det på chips. Dill på chips är gott. Skål. Ja. Det smakar inte tzatziki. Nej. Smakar lite dill kanske. Ja. Men de var goda. Ja. Mm. Jag tar en till. Mm. Helt okej, okay, men typ lite väl salta kanske. Aj. Riktigt. Men jag tycker det var nice. Det beror på när man har svettat så mycket också. Ja, jag gör det. 4 av 10. Oj! 7 av 10 skulle jag säga. Mm. Alltså 8 av 10 kan man till och med. 8. 8 av 10 säger jag faktiskt. Ska vi ta en dricka för att hålla ner? Ja, det kan vara bra. Vi har Pepsi Twist. Lemon. Det är bara cola med citron. Ja. Fast Pepsi med citron. Oh. Är den inte svart? Jo. Jo det var bara ljuset och så genomskinligt. Ja. Åh jävlar, den smakar citron. Gör du det? Mm. Jo det. Mm. Det är ju inte en Pepsi Max. Nej, Pepsi Max smakar skit också så det är bra att det inte är det. Jag gillar inte vanlig Pepsi. Mm. Det är för sött liksom. Det vet. 4 av 10 på den också. Mm. Jag skulle säga 6 av 10. Mm. Tror jag. Vi har så här fått stänga alla dörrar och grejer. För att försöka stänga ute ljudet ute vid poolen. Men det hörs fortfarande igenom. Mm, det är jättehög volym i poolen. Ja, det är det. Förutom det så är det jättetrevligt här. Mm. Ska vi köra? Choklad. Så här ser den ut. Jag kan typ inte läsa någonting. Milk chocolate covered wafer. Mm. Ja, alltså det är kexchoklad typ. Ja. Tysk kexchoklad. Tysk? Nej, det är grekiskt då va? Det ser precis ut som att tyska de har på och blir det. Oj, den är redan smält. Jag har haft den i kylskåpet ändå. Crunch. Mm. Ja, det är väl helt okej. Kexchoklad är ju gjorda. Chokladet är inte så gott. Alltså, nej. Då har vi känt på typ alla choklad. All choklad här smakar inte gott. Nej, det är en konstigt choklad. Men det känns ju, alltså liksom så här. Vi har ju typ det bästa godiset i världen i Sverige. Ja. Så det känns liksom inte som att, alltså det kvittar vad man äter av godis. Jag skulle ha typ choklad i Schweiz kanske något. Ja, kanske. Nej, 2 av 10. Ja, det var ingen höjd av. Nej, det var verkligen inte gott. Nu kör en annan drickan. Fanta Pineapple. Det har jag aldrig... Aldrig sett så här. Nej. Luktar. Och det luktar ananas. Mm. Det var gott. Nej. Det smakar typ ananasplitt. Mm. Den skulle jag nog... 4 av 10. Jag skulle nog ge den en 8 av 10 faktiskt. Mm. Den här tyckte jag var god. Nej, då var den bättre. Contains no juice. Har de inte juice i fattar jag. Fan vad de är. High fructose corn syrup. Ja, men de är inte riktigt socker. Är det därför kolan smakar så keff? Det kan vara det. Ja, för vi köpte en kola när vi utgick med ju. Mm. Och det smakar inte alls. Som cola heller.
Nej, men den tyckte jag var god. Vad ger du den? 8 av 10, sa jag ju innan. Ja, visst. Ja. Ja, nej, 4 av 10. Den här tror jag kommer god. Prawn cocktail flavor. Vi köpte såna här räksticks på Maxi. Det är den asiatiska avdelningen. Ja. Det var sjukt gott. Det luktar inte... Det luktar barbecue typ. Ja. Det är lite så här salt och vinäger lite också. Mm, det är ganska bra. Ja. Ja, nej. Mm. Det var salt och vinäger. Men det är fel chips i den. Det smakar ju inte räkor. Det är bara salt och vinäger. Jag bara känner magsidan fucking klättrar upp i halsen nu. Fuck vad gott. 1 av 10 fick de där. Ja, alltså det smakar inte räkor, men det smakar typ salt och vinäger chips. Bara lite, inte lika intensivt. Nej. Men jag älskar salt och vinäger chips. Mm. 8 av 10. Mycket jävlar. Nej. Ja, köp inte dem om ni förväntar er att de ska smaka räkor eller? Nej. Nej, om det ska vara för smaken så får den 0 av 10. Ja. Det smakar inte alls det där. Nej. Ja, det var allt snack som vi hittade. Ja, det var inte så mycket roligt där. Nej. Det var jättemycket folk vid poolen. Så vi tänkte att vi ska testa att gå ner till havet och se. Alltså det blåser ganska mycket idag. Vi ska se om det liksom är lika mycket vågor som de andra dagarna. Om det inte är det så kan vi förhoppningsvis ta ett dopp där. Vi såg att det var typ mindre vågor på andra sidan den här byggnaden. Så vi ska se om man kan komma ner till stranden här. Vi har tagit lite snacks och en drink och öl bara. Jag orkade ta på mig lite smink idag också. Sen här har vi... Så nu ska vi ta oss till middagen. Kvällens middag. Här var inte så roliga saker att välja på idag. Så det blir en ganska tråkig tallrik. Så jag bara lite mer grejer. Så våra planer imorgon är ju att vi ska... hyra fyrhjuling och så tänkte vi att vi typ ska köra runt hela ön och kolla på olika ställen. Jag har så här sparat några platser på Google Maps som jag tittat på och tyckte var fina. Och så ska vi äta på något ställe och ja, vi får se lite vad som händer. Men vi tänkte vi ska gå upp tidigare imorgon så att vi går upp vid 8, äter frukost för att man kunde hyra fyrhjulingarna. Från klockan 9 till sent på kvällen liksom, så att man kunde ha dem så här hela dagen. Så det är det vi har tänkt att vi ska göra. Sebbe ska köra. Är du nervös? Ja, ja. Så fan. Ja. Det är inte så mycket så att man liksom är nervös för att köra egentligen, men alltså de kör verkligen som idioter. Och det är så här, när man ser folk och sånt här som kör moppe och fyrhjuling och så här, ingen använder hjälm eller någonting och man bara, okej. Okay. Och de kör som fan och ja, kör lite vad som helst här på gatorna och inte direkt några trafikregler om man säger så. Så det är mer så att man är rädd för alla andra runt omkring sig. Men förhoppningsvis så går det bra och det kanske inte är så mycket
trafik på de här gatorna överallt liksom. Jag ska dock faktiskt smörja in mig med brun utan sol. Och jag ska ta av mig sminket. Som jag typ precis har satt på mig. Det var lite onödigt att jag sminkar mig idag faktiskt. Men det var ändå ganska nice att sitta ute på balkongen och göra det, så det skitsamma. Men eftersom vi ska gå upp tidigare imorgon så ska vi ha en chill kväll. Gå och lägga oss ganska tidigt. Vi tänkte se en film så att vi kan somna lite tidigare för alltså, de andra dagarna. Vi har varit uppe ganska länge. Alltså jag vet aldrig vilken lampa som är i vilken. Så. Igår gick vi och la oss jättesent. Det ska absolut inte upprepas. Om det är så här att om det är någon av er som planerar att åka hit någon gång, så hade jag och ni liksom så här vill göra mycket saker och typ vill ut på utflykter och sånt här och typ vill gå upp tidigt på morgonen och sånt, då hade jag inte rekommenderat att boka det här hotellet för att så här ett jävla liv konstant. Och särskilt på kvällarna, så det är inte så att det är så lätt att gå och lägga sig tidigt för att de kör uppträden och ja, allt däremellan till typ klockan 12. Så om man är ute efter det så hade jag bokat ett annat ställe. Vi bryr oss inte så jättemycket. Men bara ett litet sånt heads up. Nätverket är ju inte det bästa här, så vi har våra grejer här ute på balkongen. Vi har datorn här och typ laddar en film. Förhoppningsvis ska det funka. Och sen jag har telefonen här och håller på att överföra saker så här på min iCloud. Jag har 268 objekt kvar. Och sen där nere är det disco.